dagen. Ja, och det är kallt den tredje dagen. Jag känner ingen kallhet. Konstigt. Men vad ska vi göra nu? Vi ska faktiskt öppna en helt ny lucka. Ja, då ska vi öppna luckan. Vad är luckan? Den är här. Jaha. Två blås. Två tomteblås. Får jag dem? Det får du. Du är tomtenissen 3. Kom. Vi ska få tända ett tomteblås. Okej. Okay. Men du, jag ska bara tända ett ljus. Okej. Okay. Då kan jag kolla. Det är ju tradition. Som var bäst ju. De gick alltid som man ville. Kanske inte idag. Man vet ju aldrig. Det där ja. Ja, jag är tomtenblås. Det funkar. Vi tänder en till. Ett ljus under igen. Ja, kan det se ut? Ett ljus. Jag ska bara få upp ljuset. Det här gillar vi. Ja, jag känner lite popcorn så länge. Det är ju stil med brivost. Tomtligt. Sådär ja, vad fint. Mm. La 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 la. Nej, men du får inte missa stjärnan. Nej, jag går. Just det, börjar ju strax. Jag går. Nej, men lycka. Okej. Utan är tillbaka och titta på stjärnan. Olja. Sin. Vad sa trollkarlen? Ja, att det var en tjuv som tog vid väskan och att sprang österut var det. Öster? Ja, till en bord. Men jag vet inte var borden ligger. Smedjen, han vet om det. Smedjen. Vi kan kolla med honom. Ja, jag går och... Han har ju någon sån här spray. Jag springer och väcker tomten. Ja, jag går dit. Eller tomtenissan. Jag hade tänkt gå till smedjan. Åh, nej. Jag har hört om den här väskan. Det är dåligt, jag vet. Jag har hört att det kommit en ny tjuv. Det är en tjuvtjej. Ja, men vi måste gå till smedjan nu. Okej, hej då. Hej då. Hitta väskan. Du kanske kan spraya upp vad det finns för någonstans.